V4:an inleds med en liten skräll. Magnus Jakobsson som sätter dit nummer 11, Claudin. Jag missade var du satt någonstans ungefär varvet kvar. Nej, jag fick ju rygg på Björn då, och så fick jag ut han där på sista långsidan där. Så jag fick ju ett vilsamt och bra lopp då. Gick tankarna genom slutsvängen? Ledaren såg ju örat. Ja, jag trodde det skulle bli svårt att ta den, men det bete ju rätt så bra när vi kom ut då. Främsta egenskap den här hästen har? Ja, jag har inte kört den så mycket, men hon kämpar ju på bra i alla fall. Kommer du vinna några fler loppen nu i eftermiddag? Ja, har vi lite halvchanser så är det omöjligt, är det nog inte. Och bästa chansen av de här halvchanserna är? Ja, jag trodde det var den Novell Broline där, men han bråkade lite grann i värmningen. För hoppas han sköter sig bättre när det blir lopp då. Och banan är fin? Ja, jättefin. Stort grattis till det här. Tack.